Hallå, slurkar, sligehöns, tokar och resten av er andra klassens medborgare. Den 28-29 september så ballar det ur fullständigt, för då är det dags för årets upplaga av Malmö HC-fest. 13 jävligt råa band och 2 dagars balloons. På fredagen så håller vi till på inkomst med start från 20.30. Förköpsbiljetter finns att skaffa på rundgång eller på malmohcfest@gmail.com. Lördagen så hålls festen på 3 mindre men ack så råa etablissemang runt om i vår fagra stad. Inträdet är donationsbaserat, så det betyder att det finns inget jävla förköp. Istället så är det först till kvarn som får mangla. Vi ses där. Ja, det är det. Ja, det är det. Fet spelning i Malmö nu i kommande helg. På fredag då spelar ju Slöa Knivar, Profors, Knäckt, Remisio, allt vad de nu heter. Och Boeing Pink. Det ska bli jäkligt roligt att se Boeing Pink igen. Sist jag såg dem på inkomst, jag kommer inte ihåg när det var, kan det ha varit 4-5 år sedan, eller kanske bara 2-3, ja, vet inte. Lät det så här. Vi tar ett litet kort klipp från sist de spelade i Malmö på inkomst. Ja, så jävla bra det var. Ja, kanske inte just det klippet då, lite halvtaskigt ljud och sådär, men när de spelade den kvällen. Det var nog första gången jag såg Boeing Pink live, troligtvis också den enda gången jag har sett dem live. Kan det verkligen stämma? Ja, det ser jag fram emot i alla fall. På fredag, Malmö Hardcore Fest på inkomst. På lördag fortsätter Balunsen. Och då är det på Norra Grängesberg, någonstans på Enskifte tror jag det var. Och sen var det Harem, på Augustenborg också. Och då är det lite blandat där. Smisk ska bland annat spela, och det hoppas jag att jag kan kolla på. Smisk är ju asgrymma. Så Malmö Hardcore Fest nu i helgen. Det finns visst lite biljetter kvar, så det kan man ju absolut ta och skaffa en sån. Och så kommer man till Malmö och manglar lite. En bra bit från Malmö ligger Lofoten. Vet ni vart det är? Kan ni liksom bara på kartan rakt av så där, bam, där är det. Här. Om ni inte kan så ska jag vara lite pedagogisk. Sorry pilen. Kolla, där är det. Kabelvåg, Lofoten, norra Norge. Alltså, där, ser ni? Där ligger det. Där. Lofoten kommer The Camel Toes. Ett band som gett ut en singel på olika digitala plattformar. Den heter Dama Ronka också. Vi tar och lyssnar en litet snäpp på den. Det är en jävla bra punktänga. Den här digitala singeln är utgiven av fucking North Pole Records, som också har gett ut en samling här. Nu måste jag ha min fusklappen här på skärmen. Alltså min inspelningsapparatur hänger på en skärm, och på skärmen så har jag lite fusklappar och sådär. Fucking North Pole Records har gett ut en norsk samling med punk från Norge 2018. Och då finns det band som Kryp, Pappa Saft, Pike Döden, Rumbling Retards, Huggorm Safari,
Exploding Head Syndrome, Mörkt kapitel. Den ska ni absolut kolla upp. Den släpp på vinyl, LP, och så finns den även på Spotify och, ja, ni vet, ni kan alla de där. I det numret som är på gång och som jag jobbar med just nu, så är det ju ett tema om trallpunk. Det vet ni, det har jag ju SM-guld. Det har vi ju, har jag pratat om tidigare, att det ska vara trallpunk. Det finns ju ett problem med trallpunk, kan jag tycka, och det är att man har, inte alltid, men väldigt oftast extremt töntiga namn. Ta till exempel Cardboardbandet. Alltså, när jag första gången noterade att det fanns ett band som hette Cardboardbandet, så kände jag att det bandet kommer jag aldrig någonsin lyssna på. Men så fick jag ett mejl och en video, och så tänkte jag att vad fan då, jag får väl testa och lyssna. Och så var det jäkligt bra, faktiskt. Trots det löjliga namnet så var det liksom riktigt bra. Ni ska alldeles strax få lyssna på låten. Jag ska se vad den heter där. Tredje ölen tror jag den heter. Och Cardboardbandet nämner... Vad är det? Nej. Alltså, jag vet ju hur många band de nämner. Ni ska försöka gissa hur många olika band de nämner i den här låten. Fattar ni? Jag gör det själv. Okej? Okay? Cardboardbandet. Fram en snusjävel fram till mig och sak.
Cardboardbandet alltså. Hur många band lyckades ni snappa upp där? Mm. Ja, jag sitter ju på lösningen här. Här har vi lösningen på den lilla uppgiften. Jag vet inte. Jag kanske berättar i slutet av det här programmet om hur många det var. Annars kan ni kolla en gång till liksom, och lyssna och så räkna och sådär. Så kan ni skicka svaret till någon. Om ungefär en månad så är det ju tänkt att det nya numret av Turist i tillvaron, nummer 6, ska komma ut. Sidorna fylls i detta nu med texter. Många spännande artiklar att se fram emot. Vi kommer sänka priset på den. Jag har inte riktigt bestämt den. 20 spänn kanske. Kanske 30. Jag får se. Vi sänker dessutom sidantalet för att lura Postnord här. För att sänka portopriset. Samtidigt så gör vi graden, alltså storleken på bokstäverna mindre, så det går fortfarande in lika mycket text. Genialt! Så det blir lika mycket läsning fast på mindre sidor. Alltså det är bra för miljön också, mindre papper alltså. Ja, då borde man inte trycka den alls i och för sig, men ja, okej, skit i det. Och sen dessutom så skickar vi med en gratis CD som superbussiga second class kids bjuder på. Bara en sån sak. Ett av banden som medverkar i det här trallereportaget är ju Slaveriet. Det är ingen mindre än Björre från Asla Kask och Costa Nostra är med. Vi kikar lite på deras video. Alltså. Jag undrar om det är så att man måste vara västgötte för att kunna spela trallpunk. Vad säger ni? Är det så? Västgötar är bäst på trallpunk. Här kommer yxan, döda katten och tipsar. Tjena, jag skulle vilja tipsa om jag vill bara dricka bir med Gälle.
Sjukt bra låt. Kolla upp den. Tack Yxan. Glöm nu inte att lyssna på Yxans podd Döda katten. Det är bara att googla Döda katten så dyker det upp. Ni kanske kommer ihåg att jag spelar ju ett band också. Eller spelar jag inte. Jag sjunger ett band som heter Laddat Lugn. Laddat Lugn, alltså det är... har kommit ut en rockbiografi om Laddat Lugn. Den är skriven av Simon Lack som följde bandet i början av karriären och även fortsatte att följa den utan att bandet riktigt visste om det. Han har nu skrivit en biografi här, Laddat Lugn med egna ord. Det är en storartad läsupplevelse, eller som Niklas Müller Hansen säger här på baksidan, ett stycke journalistiskt grundjobb av finaste märke, en klassiker i genren. Det får man nog hålla med om, den gode Niklas Müller Hansen. Jag tänkte jag skulle läsa några avsnitt här, 10 februari 2017. Vi har nu hittat vår sångare, Sörling. Tillsammans kommer vi att ge Turist i tillvarons redaktion svar på tal. Jag vet, det är lite mindfuck det här, det tycker jag också. 3 januari 2018. Vi presenterar stolt vår nya medlem och tillika vår andra sångare, Misse. Vi hoppas att vi kommer att vara ett lika tajt kompisgäng som KSMB. 21 mars 2018. Vår manager. Krippa har jobbat nonstop i det tysta och nu kan vi meddela alla våra fans och musikvärlden. Laddat Lugn har fått ett skivkontrakt med Dark Water Records som har sitt huvudkontor i Portland, Oregon 1 april 2018. Okej, nu jävlar. Laddat Lugns nya skiva Modern Day Don Juans är ute på Dark Water Records. Formatet är floppy disk. Ni läste rätt. Floppy disk. En diskett alltså. Ljudbilden är grymt komprimerad. Detta var alltså smakprov ur rockbiografin Laddat Lugn med egna ord av Simon Lack. Den finns att köpa på Sound Pollution i Stockholm. Se till att göra det. Och nu släpper vi över ord och bild till Anna Sager som ska tipsa om sin favoritlåt just nu. Hejsan svisan, jag heter Anna Sager. Jag vill tipsa om en låt med Axe Rash. Oj gud, vad är det som händer här nere? Från Stockholmsbandet som är så himla bra. Låten heter Business Punks och... Sluta! Den kommer från 7:an Head vs. Wall och finns på Bandcamp. Den tycker jag alla ska kolla upp. Nu får du faktiskt vara en snäll hund. Tack Anna och Hilda. Kul att ni ville vara med. Skicka gärna in fler tips. Och så vill jag passa på att tipsa om Old Fashioned IDs nya LP som släpps den 22 oktober. Mer blås på den här skivan än vad det har varit förut. Och det tycker jag sitter som en smäck på den här läckra gatupunken. Jag ska se om ni kan höra här. Jag har... Här... Let Them Know, Old Fashioned IDs. Från alltså den nya plattan Still Worth Fighting For släpps den 22 oktober. Missa inte den här heller. Gälles senaste 7-tummare. Ah, fantastiskt bra. Ja, det räcker så. Köp den. Okej, det var allt för Turist i tillvaron denna gång. Just nu har jag fullt upp med massa med andra projekt, så jag vågar inte riktigt säga när nästa avsnitt av det här kommer. Men någon gång. Ha det gott! Ses på Malmö Hardcore på... när fan var det nu då? På fredag. Ses då! Tja! One more time!